kran. Brant plus räcke vänster. Efter kran, håll höger. Ja. För varning på. Och i målet sväng vänster över mål. Brant ytter. Så brant ytter på mål. Här kommer det att precis. Gött. Var det 70, ska vi tänka efter. 72 var det nog som stod där, va? Ja, det. Ja, det var 72. Bara så att vi säger till när vi ska stanna här framme.